Men nu ska vi få se på någonting som både är lustigt och märkligt. Ja, för att få bukt med en våg av inbrott i Jönköpingstrakten då, så har polisen försökt göra en guide till hur villaägare ska förhindra inbrott. Men problemet är att det snarare känns som en guide till inbrottstjuvar. Hur de enklast då tar sig in i hus. Ja. Ja, hur fan tänkte de här? Det här är ju baksidan på ett hus med väl uppbyggd trädgård, insynsskyddat. Äldre modell av fönster, äldre lås. Och för en inbrottstjuv tar det några sekunder att bryta upp ett sånt här fönster. Låsen går helt enkelt av. En inbrottstjuv då som mot förmodan inte skulle ha sina verktyg med sig för dagen kan låna av familjen i trädgården. För att man glömde ta in dem igår kväll. Om man tittar runt hörnet här så ser man att det finns ett lågt källarfönster som är ganska stort. Samma typ av lås som på det andra fönstret. Också väldigt lätt att ta sig in igenom. Om man nu mot förmodan inte lyckas kan man låna grannens eller husägarens stege och klättra upp till andra våningen och ta sig in genom ett fönster eller en dörr där. Ja, mycket märkligt måste jag säga. Ja, det här är märkligt. Det känns lite som inför helgen när jag säger till mina tonårsbarn så här, att ta inte sprit, här är spritskåpet, här har ni vodkan och där är vinet, där är ölet. Ta inte av det här. Alltså, det är värsta tipset. Anders Adali, du föredrätta då inbrottstjuv och en del annat. Du är expert på det här. Det vattnas ju i munnen när man ser det, är det inte så? Det här är bara som en inbjudan. Hur ska man göra snabba tips för att, om man vill förhindra inbrott? Det är ju superfel så som han gör. Jo, men alltså det man ska göra är väl att säga så här, köp det här larmet eller... Ja. Sätt upp ett brytskydd, polislås, extra lås, fönsterlås, sätt in skyddet, köp extra tid. Lås fast stegen där istället, sätt ett larm. Man kan låsa fast stegen? Ja, de ska vara fastlåsta. Lås in verktygen i skåp så att de inte ligger framme. Menar du att man ofta använder stegen i hemmet för att komma åt fönstret? Ja, står den där framme så är det bara att ställa emot och klättra upp. För det är enklare att ta sig in på en övervåning. Fuck, jag har en steg bland det som ligger ja, nej, den hänger på garaget. Vad är det för adress? Ja. Jag har redan varit där. Jag såg det. Men du, hund, är det bra generellt sett? Ja. Ingen sån här kanske. Men kanske en större. Liksom. Om man har ett landställe kan man inte lämna den över vintern. Eller? Eller? Alltså, eller? Det var exakt vad det är. Det är det dummaste du har sagt. Nej, det är som en stor kontaktannons. Nej, men det går inte att kolla. Jag har larm faktiskt på landet. Hjälper det att man sätter upp så här larmskyltar? Ja, alltså jag sätter heller klistermärken inte. Sen beror på hur långt ditt land är, men det kanske tar lång tid för dem att rycka ut där. Så ja, kanske det är på en halvö landet. Så att rätta mer. Ja, men... jo, jag menar, det är svårt att fly därifrån. Ja. Det måste ju vara lättare. Ta båt. Det är ingen mer med det. Käften! Ska du inte sitta och ge tips om det nu för fan?